Tjena allihopa, coach Limma här från Freddy Academy. Precis innan varit på gymmet och kört ett Tabata-pass. Riktigt effektivt och riktigt bra. Ligger i vår YouTube-kanal om ni vill kika på det och köra själva. Idag tänkte jag att ni skulle få hänga med när ni får se hur en av oss ur Freddy Academy åker ut och hjälper ett lag och kör lite individuell träning med några av spelarna. Så idag ska vi till Åby Arena och var med på JTEX träning. Köra halva gruppen där. Med lite individuell fokus. Kommer förklara lite mer sen. Men det är det som ser ut idag. Och jag tänker att ni ska hänga med på det. Så häng med. Tjena! I dagens video ska vi få följa med vår individuella tränare i Göteborg, coach Limme, när han genomför ett pass med JTEX BK talangfulla F15-lag. Som alltid är träningen uppdelad i smågrupper med ett individuellt fokus. Vi får ursäkta för vinden i dagens video. Och vi hade verkligen uppskattat om ni vill gilla vår video, kommentera samt subscriba på vår kanal. Då vi kommer bli ännu mer aktiva här i framtiden. Njut av videon, ha det bra! Utmärkt anläggning. Perfekta förutsättningar. Laget håller på att värma upp där just nu. Jag håller på att förbereda här för min del. Så jag kommer ta hand om dem om ungefär en kvart. Det kommer bli riktigt bra. Får se hur mycket jag kommer kunna filma och visa på grund av att det blåser otroligt mycket som kanske hörs. Men vi gör vårt bästa. Se vart det leder. Jag blåser ganska mycket. Setupen är klar. Nu kör vi igång alldeles strax. Då ser vi.
efter att ha genomfört den första delen av träningen där vi både jobbade med en hög belastande del samt en touch-tävling där vi kör en trickstinningstävling för att få in tävlingsinstinkten i spelarna samt en mer isolerad form utav bollkontroll med olika ball mastery övningar där man får jobba med att kunna kontrollera bollen med alla delar av sin fot. Gick vi här över på en possession-övning utformad som en oktagon med 2v2 i mitten samt 4 spelare runt omkring. En väldigt bra övning där man får jobba med att ta kloka beslut, att värdera rätt i olika situationer. När man ska ta 1-2 touch och spela snabbt. När man ska hålla i bollen, här som coach Limme gör med hans briljanta teknik. Som man ser det här i JTX F15-laget, de är väldigt duktiga och väldigt kloka. De har ett fint fotbollsspel, de spelar en possession-baserad fotboll. Och även fast de är i en tidig ålder kan man verkligen se att de har tränat på de här grejerna. De har tränat på att veta vad man ska göra med bollen innan man får den. Som ett väldigt vanligt fotbollsuttryck som många spelare och tränare använder sig utav. Men som är svårare att få spelarna att förstå. Och i den här övningen så med rätt tränarinstruktioner, att kunna instruera spelarna rätt, att de ska få en förståelse varför man skannar sin axel, varför man ska vara medveten om var med- och motspelare är, hur man genom kloka rörelser utan boll kan skapa yta för sig själv. Som man ser här när de ska släppa på andra eller tredje gubbe till exempel, när de ska hålla i bollen, när de ska spela ut på kanterna. Det här laget har verkligen koll på det och oftast blir det rätt, vilket blir roligt eftersom i den här övningen vill man gärna ha flyt på övningen, vilket man oftast får i det här laget, och jag är väldigt imponerad av deras kunskaper. Och titta och njut på väldigt fin fotboll. Ja, då har vi precis avslutat ett träningspass. Sitter här med Elin som är inne mitt i laget. Elin, kan du berätta lite om dig själv? Ja, jag heter Elin och jag är 14 år gammal och spelar i JTX F05. Jag har spelat JTX sedan slutet av 2017. Och jag har spelat fotboll sedan jag var 4-5 år. Och jag går på en fotbollsskola som heter Englagård. Bra. Jag har varit med er nu i några träningar och jag har sett att ni är otroligt duktiga. Vad känner du själv? Hur skulle du ranka dig själv i Sverige? I ert lag? Ni är ändå bland toppen. Ja, alltså när vi spelar SM så kom vi tvåa. Och vi har kommit, alltså när vi spelar ni är bland de bättre lagen i alla fall. I år ska ni spela en serie mot två år äldre, stämmer va? Ja, mot vi spelar i SM. Exakt, ni fyller 15 i år. Hur har säsongen sett ut? Skulle ni ha lite ändrat situationen, men gick ni i fasryck ner eller hur har det sett ut annars? Ja, alltså vi har haft en försäsong med vår fys-tränare. Vår försäsong är väldigt jobbiga. Var väldigt mycket fys och kondition och sånt, så att det har varit väldigt jobbigt. Alltså, fotboll är väldigt mycket och sånt, så att det har varit bra men jobbigt.
träningsmatcherna har jag kollat på några och ni har mött ganska, ni har mött äldre lag hela tiden. Ni har vunnit de flesta, va? Ja, vi har vunnit. Jag tror vi har vunnit alla våra träningsmatcher hittills. Exakt, och nu ska förhoppningsvis säsongen starta om cirka en månad. Mm. Och nu har jag varit med och hjälpt några veckor, jag från Freddy Academy. Hur känner du att den träningen har varit? Och vad har fokus legat på? Att alltså det är fokus på en egen så här, teknik och så snabba fötter och sån här egen teknik. Och mycket smågrupper, va? Ja. Exakt. Så nu tackar vi för idag och önskar Elin och Gitex lycka till under säsongen. Så hörs vi. Hej! Ja, då sitter vi här i bilen efter en kall och blåsig träning. Men mycket bra träning, var mycket bra intensitet idag. Spelarna var otroligt nöjda och jag var otroligt nöjd med dem. Otroligt bra fokus. Det var lite svårt då, jag hade ingen kameraman och fokuserade på att filma. Men jag tror jag fick en del sekvenser. Fick inte med hela träningen, alla övningar dock. Men det var riktigt bra fart genom hela träningen. Så här kan en typisk träning se ut hos Freddy Academy. Men vi kör ju också individuella träningar. Det gör vi främst. Men även i dessa tider så kan lag, tränare höra av sig. Om ni vill komma och få lite nya idéer. Kanske har något tekniskt moment. Så är ni sugna på någon träning eller något, bara hör av oss. Antingen på Instagram, Freddy Academy. Eller på mail, freddyacademy2017@gmail.com. Och så vill ni extra träna något, kolla på vår Instagram. Kolla på vår YouTube. Likea, subscriba. Så hörs vi nästa gång. Ciao tutti.